Hej och välkomna till Kodsnack. Jag heter Fredrik och jag hör inte mig själv i mina lurar, vilket är väldigt störigt. Och med mig har jag Kristoffer. Hör du dig själv? Jag hör mig själv. Tyvärr, håller jag på att säga. Det är jättestörigt att inte höra sig själv. Det känns som att jag har lock för öronen. Men jag glömde hörlursladden, så jag är tvungen att ha ljudet ut i lurarna via Bluetooth. Ja, just det. Alltså jag hör ju mig själv genom, inte genom lurarna som liksom någon så här avancerad feedback är, utan bara för att mina lurar släpper igenom så mycket ljud. Så att jag ja, just det. Ja, just det. Du är ett geni. Jag kan göra så här. Att jag... Oj, oj, oj. Jag slår av brusreduceringen. Ja, just det. Välkommen till verkligheten. Ja, det känns jättekonstigt. The wasteland of the real world. Ja, det var det här vi skulle prata om, eller hur? Ja, absolut. Ja, vi tar väl det roligaste först, va? Ja, det gör vi. Ja, ska du köra? Så. Jag kan introducera. Vi har en vinnare i Kodsnacks tredje spelsylt för upptagna människor. Hurra, hurra, hurra! Woo! Jag lägger in någon slags klang- och jubel-ljudeffekt här. Ja, absolut. Och vinnaren är... John Sterling. Men det är Sterling, för uttalet. Kanske man säger. John Sterling. Det är, ja, förstås. Det är, vi klipper bort det. Och hans vinnande spel är Slam Whale. Slam, jag tror temat var undervatten eller ubåtar eller någonting i den stilen. Ja, men precis, det var det. Jag har inte hängt med. Alltså, det är ju mer andra som har dragit det här. Ja. Men vår god vän Grapefrukt har bland annat skickat ut en pokal till vinnaren, vilket är fantastiskt roligt. Ja, den är, om jag fattar det rätt, så är den i Postnords något ostadiga händer när vi spelar in det här. Så att förhoppningsvis har den kommit fram när det här avsnittet släpps. Det är jättekul. Och ja, för att lyfta fram folk som har drivit här, så är det ju Jonas som är den stora eldsjälen bakom hela spelsylten. Och ja, stort tack tidigare. Ja, men precis. Och som jag tror jag sagt tidigare, så är det ju inte så att man måste skriva långa ansökningsformulär och sånt för att arrangera såna här saker. Utan vill man hålla i någon mer liknande grej, så är det ju bara att säga till. Så gör vi tummen upp och är glada om vi tycker att det är en kul idé. Ja, och vi kanske ska säga också att det här var den tredje spelsylten som Jon arrangerat. Och i den här så var det 8 bidrag som var med och tävlade, alltså, som blev färdiga då. Så det är ju, det är grymt. Ja, så det är riktigt bra jobbat. Och det finns en itch.io-sida som man kan gå in och titta på bidragen. Just det. Och vi kommer länka till den i vad säger man? Programlistan. Programnötterna. Ja, nej, men det är superkul. Jag ska se om jag kan få tummen ur och kanske få upp ett avsnitt där deltagarna kan vara med och prata lite om sina spel också. Det är alltid kul att höra vad folk har tänkt och gjort och hur och sådär. Under vatten. Det är ett schysst tema. Ja, man blir lite sugen på spelsylta faktiskt. Ja, men exakt. Jag pratade ju i ett tidigare avsnitt om Godot, eller Godot. Just det. Eller Godot. Jag vet inte riktigt hur de vill att man ska uttala det. Men jag säger Godot i alla fall. Men sen har jag inte gjort någonting mer. Men däremot så har jag ju sett att vår vän Johan Thelin har lekt med det lite grann. Så att, just det. Ja, och jag fick lite respons från en lyssnare också som också var sugen på att höra mer om Godot. Så ja, precis. Tyvärr har jag inte så mycket att bidra eftersom jag inte har gjort någonting med det. Men kanske någon gång i framtiden. Kanske om jag kommer igång med en spelsylt någon gång. Så vi får se hur det går. Ja, precis. Vi håller tummarna. Alltid kul att höra folk prata om spelutveckling också. Men nu har vi ju ett annat ämne den här gången. Vi ska gå vidare från spelsylt till mer, vad ska jag säga, jobbrelaterat kanske. Jobbande. Ja, precis. Precis. Det är du som har ett tema som du vill prata om. Så att, du får presentera det. Ja, jag ser vilken ämne man ska vara. Jo, jag var ju iväg och konfererade lite för några veckor sedan. Jag var ju på den här Full Stack Fest utanför Barcelona.
Och sen så var jag ju på Day of the Programmer i Jönköping. Och sen så hade vi en liten intern konferens med jobbet ett par dagar. Vilket då gjorde att av liksom rena slumper så föll de här grejerna liksom alldeles in till varandra. Vilket gjorde att jag var på kontoret, eller kanske inte ens på kontoret, utan jag faktiskt hade chans att sitta och koda någonting en eller två dagar på 2 veckor. Det känns ju udda. Nu har jag börjat komma tillbaka igen och det känns väldigt skönt. Vi pratade om det, vi hade vår senaste så här 101, jag och min närmaste chef, igår. Och så sa han så här, ja men de andra, de pratar ju lite om att de här grejerna är liksom lite uppe i luften och otydliga just nu. Vad tycker du? Så här, nej, så jag är bara, just nu är jag fortfarande bara glad att liksom vara tillbaka på jobbet och ha helt vanliga arbetsdagar, några stycken där jag kan sitta och liksom göra klart saker som ligger, har samlats på hög. Det är ganska skönt att få lite distans liksom. Ja men precis. Så här, ja, äntligen kan man ta tag i några så här tydliga grejer. Här finns det där tickets. Bara, det är bara att ta så här och så betar man av dem. Det är ju jättetrevligt. Ja. Men det är det som leder in på funderingen som, eller insikten vi fick. Att ja, eftersom det här går så pass många veckor. Så det märktes ju i mina inkorgar på våra Jira-brädor att det liksom inte hade blivit jobb gjort på mina komponenter. Vi kör retrospekt varannan vecka. Och det senaste retrospekten så kom det upp jättemycket sådana där saker blir liggande. Det är för mycket i to-do-listan, det är för mycket i alla listor så här. Och då vi kom att tänka på det här, när vi pratade om det här på one-on-one, så här att ja, det är ju roligt det där, för att då börjar man diskutera på retrospekten så här, behöver vi justera i processen, behöver vi justera hur vi hanterar tickets, men det egentliga problemet är att det här området i koden har ingen jobbat med på 2 veckor. Det är ju ganska svårt att så här processa bort det faktum att ingen jobbar på en viss sak. Men likförbannat så börjar man ju tänka så här att det måste finnas något i processen man kan göra. Ja, man kanske inte, man ska väl inte ta in saker om det inte finns någon som gör några saker. Men i övrigt så där, trots att det är en så himla tydlig, konkret grej som ligger utanför det här vanliga processarbetet, så börjar man ändå tänka att vi borde kanske justera processen lite grann. Ja, eller så borde vi ha fler människor som gör varje sak i så fall. Det kanske är... Ja, precis. Men det är så lätt att liksom fokusera på datan man har, som är liksom så här många tickets fick vi gjort, och liksom den burndown-charten har inte gått så bra som vi har gjort. Och då, även om det finns bra anledningar, man kan liksom säga, ja just det, det var ju för att Fredrik var borta. Så är det svårt att släppa det. Så 5 minuter senare så sitter man ändå och tittar på den där och så, varför har det inte gått bättre? Ja, men precis. Just det, det har gått dåligt också. Alltså, okej, en person var borta och det var ju till och med planerat. Det kanske inte är ett nederlag att det blir, att liksom de sakerna inte blir gjorda ändå. Det hade kanske varit värre om det inte hade märkt att den personen var borta i 2 veckor. Ja. Men det är också så här, det är en relaterad, väldigt relaterad, det är väl egentligen exakt samma sak, var att vi började prata internt om och jämföra våra liksom hur vissa processer flyter mellan avdelningarna på företaget. Vi har ju till exempel så här, hur vi jobbar med OKR, med så här, målsättningar för kvartalet. Så jämförde vi hur den processen funkade på de olika avdelningarna. Och vi jämförde 2 avdelningar, och om man skulle hårdra det, så det ena var ju produktavdelningen där jag jobbar. Om man skulle hårdra det så var liksom första slutsatsen att på produktavdelningen funkar det, på den andra avdelningen funkar det inte. Och så börjar vi liksom prata om alla liksom om anledningar och vad man skulle kunna ändra och sånt där. Och det är också så här lätt att tänka att ja, men om den här avdelningen bara tar vår process rakt av så kommer det att bli bra. Men det egentliga problemet där är ju i princip samma som när jag var på konferens, att de har så mycket andra saker att göra så att det finns ingen som har tid att sätta sig och ta hand om processen och se till att den blir gjord. Det måste skapas tid och resurser till det. Sen kan man, jag menar, om man inte gör det, om inte jag kommer tillbaka från jobbet och börjar göra mina tickets, då kan man ändra processen hur mycket som helst. Det kommer ändå inte vara någon som har mer tid, om det inte är det man fokuserar på. Men det är ändå så här lätt att börja tänka. Man skulle ju lätt kunna se att det liksom gick ut ett dekret så här att nu ska alla jobba med OKR-erna på samma sätt som produktavdelningen gör. Här är stegen. Ja,
Det skulle ju inte hjälpa så mycket. Nej, alltså det är så lätt att bli förblindad av den här historien som man berättar för sig själv om liksom varför saker och ting fungerar eller inte fungerar. Att liksom man kommer fram till att ja, men det var för att den här processen fungerade bra i det här teamet. Det var därför det fungerade så bra. Liksom. Det var därför de fick mycket gjort. Så att vi tar bara den processen och stoppar in i ett annat team. Och då kommer det automatiskt fungera bra. Ja. Medan egentligen så är det ju mer komplicerat än så. Det är ju en massa olika faktorer som avgör om man får saker gjort och så vidare. Ja, men precis. Den här processen funkar bra för att den här personen satt i det teamet och gjorde de här sakerna. Ja, precis. Det är ganska ofta som man ser liksom så här konferenspresentationer där folk pratar om liksom någon ny idé de har om liksom den nya processen att liksom det är så här man ska jobba och det funkar jättebra här. Men efter ett tag så inser man att det funkade bara bra där för att det hade funkat bra oavsett vad de hade för process för att det liksom alla pusselbitar föll på plats och det var liksom yttre omständigheter som gjorde att allting fungerade bra. Det råkar bara vara så att den produkten var liksom helt rätt i tid för marknaden. Liksom. Så att de hade i princip kunnat göra på vilket sätt som helst. Det hade ändå liksom löst sig. Ja, så precis. Småningom. Och på samma sätt så liksom när projekt misslyckas som man säger att det var för processen, de gjorde inte rätt. Ganska ofta så är det inte med processen utan det är liksom det var ju någon som blev sjuk halvvis genom projektet som hade liksom ansvar för halva kodbasen och liksom, det var ingen annan som hade koll på de grejerna och det hade varit svårt att liksom lösa riktigt. Eller det var liksom en konkurrent släppte något annat som liksom gjorde att så här, de tappade alla sales där, liksom, att det var därför det inte gick vägen. Nej, precis. Så att, plötsligt ville marknaden ha något helt annat. Ja, precis. Nej, det är ju knepigt det där. Det är intressant. Men det är också liksom i så här konferenspresentation speciellt, liksom, eller liksom man läser om en artikel om liksom en process och så här, så är det ju liksom i en bubbla. Man har ju liksom så här skalat bort allting runt om. Så då kan det ju, är det så lätt att få det att se ut som att det är vettigt. Liksom. Ja, det här låter ju klokt och så här. Men sen i verkligheten så finns det ju så många andra faktorer som man inte kan påverka med en process. För en process är ju bara en liten del av liksom hela kakan. Ja, men liksom, visst. Det är ju individerna som avgör om det kommer funka eller inte. Ja. Så det tycker jag tänkte att jag ska läsa lite mer om det. Men de här Basecamp, som heter 37 Signals förut va? De som har gjort Basecamp och som var ju där, vad heter han? David Heinemeier, DHH, jobbar. Och sådär. Ja. De är ju ganska sådär uttalade starka åsikter om processer och typ allt annat också. De har ju släppt en ny process. Jag har jättesvårt att veta vad jag ska tycka om det här. Ja, jag tycker alltså de är ett ganska bra exempel på just det här. När man läser det DHH skriver och sådär, det är liksom, jag förstår ju att det fungerar för dem, men frågan är om det ska fungera för någon annan överhuvudtaget. Ja, det är så, ja, men precis. Det är där det stora frågetecknet är. Ja, men precis. Då jag menar, har man ett företag med 6 timmars arbetsdagar och mindre jobb på sommaren och sådär, så kan man nog göra saker på helt andra sätt än många andra. Fast en sak är att de har ju en otroligt sund inställning till det här med tillväxt. Alltså om man jämför med företag som har tagit in en massa VC-pengar och kör i Silicon Valley och så, där man måste liksom hela tiden måste man öka antalet användare och liksom att vara vinstdrivande, det är inte alls lika viktigt som att bara växa som någon slags cancersvulst. Nej, precis. Där har ju de en mycket mer sund inställning att liksom, men vi är typ 4 pers och det är så många som vill vi vara. Och vi tänker liksom, vi tänker inte växa utan vi vill försöka hålla oss i den storleken vi är för vi är väldigt bekväma. Ja, men exakt. Och alltså, det måste ju ge så otroligt mycket grundpelare till allting annat också. Alltså bara det här att folk är på det här jobbet och de vet vad de har och de har sina kollegor och det kommer inte att ändras imorgon för att vi har tagit in 236 miljarder dollar i riskkapital. Alltså det måste också sätta otroligt mycket liksom, vad säger man, parametrar för hur man jobbar inom företaget eller hur man vill jobba inom företaget. Men också det att man behöver inte hela tiden känna att man måste släppa nya produkter och expandera liksom antalet features och så vidare. Utan man, liksom, man har någonting och man jobbar på det och liksom polerar det. Bra. Och man lär sig mer och mer om hur det fungerar och hur processerna fungerar. Liksom man kan raffinera liksom
hela flödet. Medan oftast så känns det som att man hela tiden jagar någonting som bara växer och växer och växer ifrån en. Och bara ja, lägga till fler personer i team hjälper ju oftast inte, utan det blir bara mer förvirring. Nu är det ingen som förstår hur någonting fungerar så här. Nej, men visst, så det ligger absolut något i det. Men jag menar, det är på något sätt en grundförutsättning för att det här ska fungera är ju att man har en framgångsrik produkt redan från början som de har liksom. Ja, men exakt. Det är ju lätt att säga när man liksom sitter på en, så här, en guldgruva och säger att liksom, alla borde ha sin egen guldgruva. Alltså bara, oh, det är lätt för dig att säga. Exakt, ja, men jobba långsiktigt med liksom, hållbara saker. Så här, ja, men vi tjänar inga pengar än. Och alla vill ha olika finesser samtidigt. Nej, alltså måste det är ju... äta också. Ja. Ja, men kan du inte äta långsiktigt? Nej, men så är det ju. Alltså, jag menar... Det tror jag påverkar mycket hur vi gör saker här också. Jag menar att vi är ett produktbolag och vi jobbar ändå ganska långsiktigt med saker. Det spelar också roll för hur vi gör eller vad vi och så här, och vilka saker vi behöver ha process för och inte och sådär. Det är ju lurigt det där med processer också. Just att hitta balansen mellan att ha tydliga processer så att folk vet liksom hur man får saker gjort och kan liksom hålla koll på vad som händer och så vidare. Men å andra sidan inte liksom kväva alla genom att bara ösa på processer. För det är ju också en process i sig, även om den kan verka vettig liksom i isolering, så ska den ju funka med liksom människorna också. Det är, ja, men precis. Jag menar, en sån sak är ju liksom det här lägga till möten, mer och mer möten hela tiden. Mm. Så här, bara, ja, vi måste ha ett möte om det. Ja, det kan ju verka vettigt, men direkt när man har ett möte så äter det upp en hel eftermiddag för att man liksom... Ja, men exakt. Ja, men exakt. Och om det är vettigt att ha ett möte om det här så är det vettigt att ha ett möte om det här också. Och sen så ja. hela dagen möten. Eller ännu värre, när man har så här regelbundna, skedulerade möten där liksom alla bara sitter och fiskar efter vad man ska prata om. Så bara, är det någon som har något ämne? Så, ja, sådana möten ska man ju aldrig ha. Det är liksom Nej. Absolut vansinne. Nej, jag gillar våra veckomöten. För att när vi har de har bara blivit kortare ju mer vi har ordnat alla andra saker. Så att i början så här var de en timme schemalagda och drog alltid över. Och nu är de, jag tror att det är kanske en halvtimme schemalagt och oftast så kan det gå på 10 minuter. Ja. Det tycker jag det är bra möten. Ja, det är så det ska vara. Ja. Men har ni så här mycket struktur på SUSE eller så där de delarna du jobbar med? Eller vad det är som både och, ska jag säga. För att å ena sidan så jobbar ju alla hemifrån. Så att alla har ju liksom fria arbetstider och liksom ostrukturerat på det sättet. Man har ju liksom vi har ju inga så här morgonmöten, för det finns ingen morgon. Det är liksom ja, det är alltid det. Morgon någonstans. Det är skönt. Så att det är ju inte strukturerat så. På andra sidan så har vi väldigt väl inarbetade och strikta rutiner och processer kring liksom, vad ska man säga, utvecklingsflödet. Så att liksom när man gör en kodändring så finns det tydliga liksom, processer om hur man testar och hur man skickar vidare till nästa avdelning och hur de testar och hur uppdateringar till produkten, hur de kommer ut och hur de testas och allt det där. Och det är väl det som gör att det fungerar också med att ha alla jobba hemifrån och från olika världsdelar, så att det finns liksom en motor i hela liksom, utvecklingsprocessen som... Ja, just det. Som tuffar på så att man kan liksom plugga in sina grejer där de passar. Men det kan ju också bli ganska frustrerande. Alltså den är ju, eftersom det är en ganska lång process att få ut en uppdatering, till exempel om vi har en bugg i mjukvaran som upptäcker och så vill vi få ut en fix, så är det ju en ganska lång process innan den fixen faktiskt kommer till kund, för att det är många kontroller på vägen liksom. Det är många som ska ha sin chans och titta och testa och sådär. Och det kan ju bli frustrerande. Det finns en väldigt stark tendens att vilja kringgå hela processen och liksom bara fuska ut. Kan vi på något sätt, i det här fallet, för att nu är det väldigt viktigt, så kan vi inte smyga ut en fix utan att göra alla de här grejerna. Och i nästan 100% av fallen så visar det sig att den där fixen som bara måste komma ut
så snabbt som möjligt. Hade ju något problem som gjorde att den inte fungerade som man trodde. Och så måste man göra en fix till fixen och så måste man göra en fix till fixen till fixen. Och för varje gång så blir det mer panik och mer liksom, kollar som borde göra som inte görs och så vidare. Så att det är så ofrånkomligt. Efteråt så tittar man tillbaka och tänker liksom, nej, det hade varit bättre om vi hade gjort rätt från början. Och följt processerna vi har. Men det är ändå liksom, det är på något sätt, man måste återupptäcka den där sanningen om och om igen för att liksom, Men precis, påminna om att men det finns en anledning till det här. Och det här var en av de anledningarna. Ja. Men då är ni inte speciellt, ni låter inte som att ni är speciellt mötestunga då, utan processen är mer kring hur man hanterar sakerna när man har skrivit klart koden, typ. Vi är väldigt mötestunga på så sätt att det finns många möten. Okay. Det är liksom, det, och det är väl kanske en sak som jag inte är jättenöjd med i det teamet som är nu, att det är väldigt många möten skrivlärade. På varje vecka så är det liksom, på den här tiden så är det här mötet. Som tur är det inte möten som man måste vara med i. Man kan skippa mötena. Och det är skönt. För det mesta så är det bara liksom att om det är några som har någonting att diskutera, då finns det en tid tillgänglig där de kan göra det. För det är just det här också att när man är på olika platser och så är det inte så lätt att hitta en tid som passar. Så att om man för varje möte ska försöka hitta en lucka, så tar det en väldigt lång tid. För att det finns liksom vissa fönster där Europa och USA är vakna på samma gång. Ja, just det. Och det gäller att hela tiden hitta en lucka där. Så att då har vi liksom inlagda i schemat liksom, att det finns luckor. Att liksom, okej, den här tiden då är de alla som invandrar tillgängliga. Då kan vi snacka. Det. Det är ju ganska smart så. Men det är ju jobbigt om de alltid ligger där och liksom är lite distraktion. Ja, jo, precis. Från början så kändes det, när jag precis hade bytt det här teamet i juni. Just det. Då kändes det som att, liksom, herregud, hur kan de leva med alla dessa möten? Men nu känns det som att jag har kanske 2 möten per vecka nu. Och det är ju ingenting egentligen. Nej, det är ju helt okej. Ja, så att det funkar bra. Och resten är det så här synkning vid behov via typ chatt eller någonting? Ja, precis. Och vi har en intern chatt där vi synkar hela tiden. Ja, precis. Det är vanligt. Men det låter ju rätt skönt. Så när man väl har kommit in i det. Ja, jo. Nej, det funkar rätt bra. Och det är ju just det här frustrationen då, liksom när man har en fix som måste ut och så fastnar den någonstans på vägen. Och så kollar man varför det inte. Ja, det är för att den liksom, det var någon som missförstod någonstans att den beror på den här andra fixen som vi väntar på. Den ska bli klar. Så bara, nej, det gjorde den inte. Den skulle ju ut så snabbt som möjligt. Men det är sånt som händer. Ja, men precis. Jag skulle inte säga att det är perfekt. Alltså, det är ju inte så agilt som man skulle kunna vilja. Jag menar, på många sätt så är SUSE raka motsatsen till ett modernt utvecklings... Mera rigid än agil. Ja, precis. Det är väldigt så här... Vi har schemalagda deadlines för produktreleaser liksom flera år i förväg. Så här. Och naturligtvis liksom när man börjar närma sig och inser att alla inser att vi kommer inte att vara klara i tid. Så, men den där deadlinen, den är det ingen som vågar ändra på. Så att det är liksom, in i sista sekund så är det så här, blunda men och köra på. Men det känns lite som att det är så pass rigid där så att det är liksom bara en hårsmål från att slå över och liksom komma in på det agila från andra hållet. Ja, precis. Liksom bara det bara blir vippar över så att hela strukturen bara faller bort. Alla bara gör något annat. Ja. Ja, intressant. Alltså, hur funkar det på ett så stort företag med hur processerna bestäms och sånt där? Kan man ha någon påverkan på det om man vill, eller finns det så här en processanalytiker någonstans som sitter och kommer på hur det borde vara? Nej, på så sätt så är vi ett ganska platt företag, ska jag väl säga. Att det finns ju, det är ett stort företag med många teams, men alla teams är väldigt fria att sätta sina egna processer. Det finns ingen som har någon slags central liksom arkitekt eller processroll sådär. Nej, okej. Inte ens för just så här stora releaser och sånt. Det är ju, för alltså själva OS-et kan man säga. Det är ju liksom,
det som samlar ihop alla bitar och släpper det. Där finns det ju liksom en process med deadlines. Men det är ändå så att man jobbar liksom i sitt team med sin del. Och det, i det teamet och den delen så har man sin egen release-process och sådär. Och det är upp till det teamet att liksom sätta realistiska förväntningar. För det som händer är att om man säger då att liksom, ja, för den stora releasen så kommer vi ha det här färdigt. Och så sen visar sig att man inte har det, då kan det bli liksom pushback. Ja, det är klart. Så här att liksom, varför inte det är klart? Men det är ju på något sätt, ja, det handlar ju om att sätta realistiska förväntningar utifrån. Just det. Så att om du verkligen brann för att förändra processen i ditt team så skulle du kunna liksom ta den grejen och driva den inom teamet och få igenom det. Ja, precis. Absolut. Just det. Ja. Och många av processerna är ju liksom har ju liksom antagits organiskt i teamen. Att det är på det sätt som det är för att det har blivit så. Liksom. Ja. Inte så att det har liksom planerats väldigt väl. Sådär. Nej. Men det är ändå så att det jag ska säga är som är ganska skönt att det är, de flesta tar processen på allvar på så sätt. När man upptäcker att det är, liksom, det är någonting som inte fungerar, då diskuterar vi det och försöker hitta en lösning. Liksom, det är ju väldigt bra. Och det, jag tror det är ju lite grann som vi pratade om, att det är en sak att liksom ha en process på papper, så att säga. Så liksom, ja, det här är processen som vi följer. Men det är en annan sak, vad är liksom den verkliga processen som folk faktiskt följer? Liksom, det kan ju vara så att man säger att liksom, ja, men vi gör en release varannan vecka och liksom vi har den här processen. Men så varje vecka så kommer det liksom folk från andra avdelningar och säger liksom, ah, vi måste ha den här fixen nu, och så gör man en specialare för dem och liksom får ut en fixen tid. Alltså sådär, att det, om man hela tiden håller på att kringgå processen eller liksom ignorerar processen och sådär, då följer man ju inte. Men å andra sidan, om man hela tiden liksom sitter och strikt följer processen och saker och ting faller i bitar runt om en för att man liksom säger nej, det kan vi inte göra för att vi släpper bara varannan vecka, då funkar det inte heller. Alltså det måste finnas en koppling mellan verkligheten och det arbetssätt som man har. Och där tycker jag att vi är ganska bra att liksom på hitta en balans mellan och försöka definiera liksom vad är våran process och andra sidan också liksom se vad är det vi faktiskt måste leverera och vad är liksom våra begränsningar utifrån, så att säga. Ja, men det är det går ju inte att skriva in fingertoppskänsla i processen på något definierat sätt, men det måste ju finnas där för att det ska funka. Det är ju det på något sätt att de viktigaste ingredienserna för att liksom ett utvecklingsteam ska fungera väl är ju inte liksom en välskriven process, utan det är ju liksom erfarenhet och samarbetsvillighet och ja, ödmjukhet inför liksom utmaningar och sådär. Så att det, och liksom ja, villighet att ta in liksom verkligheten när den kommer slå på fingrarna. På något sätt. Ja, men det är bra sagt. Det är på något sätt, jag menar, som du säger, liksom, om Fredrik är bortrest i 2 veckor och Fredrik är den som är ansvarig för en viss del av produkten, då kommer det ju liksom inte bli någonting gjort där. Och nej, om då liksom hela företaget får panik och säger varför har det inte blivit någonting gjort här och så, då är ju inte det, då visar ju det på något sätt att det är någonting dysfunktionellt i liksom den sociala processen. Liksom, ja, men precis. Där borde man ju då vara mer bekväm med att säga att liksom, ja, men Fredrik är bortrest, så att det kommer inte hända så mycket där. Ja, men precis. Om vi pratar om det där, att man kanske inte skulle ta in fler tickets där eller stänga mycket, mycket fler och så där, så att det finns, för att man inte har så mycket nytta av det där berget när man kommer tillbaka ändå. Nej, precis. Så att det finns lite man kan göra, men det är så, man ska inte hänga upp sig på det på det sättet. Jag gör ingen någonting så ska det samlas upp saker. Det är ju egentligen inte ett fel. Nej, precis. Det bekräftar att det funkar till vardags. Det tycker jag också är intressant, för att vi har ju gjort det överlägset mesta liksom jobbet med att fixa vår egen process senaste 9 månaderna, 10 månaderna. Och jag är rätt säker på att om jag hade varit borta en vecka för ett år sedan innan vi började med det här, då hade det nog inte märkt alls lika mycket.
Jag menar, det hade säkert kommit in precis lika mycket och lagts på precis likadana högar, men vi hade inte alls någon koll på det. Så att ingen hade märkt något. Nej, men exakt. Det hade säkert varit någon bugg under den tiden som någon hade varit irriterad på och sen kommit och viftat med armarna och sagt att det här måste vi göra. Men alla de andra grejerna som har kommit in nu som vi faktiskt har sett och liksom lite grann, oj vilken stor hög med saker det är. De hade vi inte haft en aning om innan vi ordnade upp det här. Ja, det där är ju också en klassiker. Liksom att det är det man mäter man ser. Så att, ja, precis. Om man helt plötsligt börjar mäta någon viss faktor och upptäcker att oj, vi har ju liksom antalet buggar ökar ju exponentiellt. Liksom, vad har hänt? Så bara, ja, det är för att du börjar titta på det. Så att, ja, precis. Det är väldigt sant. När vi inte mättar det här så hade vi inga problem med det. Precis. Så att det kan ju vara en lösning. Då. Sluta titta så känns det bättre. Ja, men exakt. Sluta väga dig. Mäta mer långsiktigt. Ja. Ja. Nej, det är intressant. No. Nej, men nu är jag tillbaka och bygger nya React-komponenter. Ja, men det känns bra att vara tillbaka. Det är inte så att du känner att 2 veckor på semester, så att säga. Så. Nej, det finns ju massor att göra. Det är skönt, som sagt, det är skönt att komma ikapp igen. Beta av grejer. Nu har vi ju nya mål för det nya kvartalet som just har börjat också, som man vill komma till. Så jag försöker lite grann fortfarande beta av de sista grejerna som ligger. Inte ligger från förra kvartalet, men de sista grejerna som så här. Ja, det vore skönt att få undan de här innan jag börjar med nästa stora grej. Mm. Så att, ja, det känns som det rullar på ganska bra. Igen. Gött. Ja. Det är under kontroll. Eller ja, det är det ju inte. Jättedum sak att säga. Klart inte under kontroll. Men, kontrollerat fritt fall. Ja, men exakt. Jag vet precis åt vilket håll det här går. En medvetenhet finns. Så det är skönt. Mm. Ja. Jag vet inte om vi har så mycket mer att säga. Nej, jag skulle kunna säga att jag ska åka på Öredev i år igen. Ja, just det. Det kan vi prata om. Ja, ja, så att om någon vill komma förbi och säga hej eller ses eller någonting så tycker jag att man ska säga till. Och sen tycker jag också att man ska säga till om man har några speciella tips på Öredev-talare som ni tycker att vi borde ta ett snack med. Jag har skickat in en lång lista. Och fått svar från ett gäng, det är kul. Men det finns ju alltid utrymme för fler tips. Precis, så det kommer bli en dröse Öredev-intervjuavsnitt. Precis, som kommer ut över tiden som vanligt. När är Öredev exakt? Vad är det nu? 6 till 8 november. Ja, just det. Är det. Och jag kommer väl vara där ganska lite sista dagen, verkar det som. Jag måste ta mig hemåt på fredagskvällen. Ja, just det. Men nej, det blir bra. Det verkar som vi kommer få ett speciellt poddrum att hålla intervjuerna i också. Så att det kan bli mindre bakgrundssorl på de här. Bättre ljudkvalitet helt enkelt. Men lite mindre rumskänsla också. Ja, det blir en bra blandning. Ja, men jag tror det. Det brukar bli bra. Det brukar vara kul. Ja, faktiskt. Öredev är nog en av mina favoritkonferenser som jag varit på. Även fast egentligen är det ju inte så jättemycket som jag är involverad i. Det börjar ju som en Java-konferens lite grann. Ja, jag känns tror det. Från början, Men de har ju ganska brett program nu för tiden. Ja, det går ju alltid att hitta något man vill. En del väldigt roliga talare. Ett av mina favoritminnen från en konferens någonsin var ju när du och jag satt tillsammans med James Mickens och tittade på vad han nu heter. Nile Rodgers. Nile Rodgers, ja. Och ja, det var helt surrealistiskt men otroligt roligt. Ja, alltså vi hade en helt annan James upplevelse. James Mickens live-kommentarer till Nile Rodgers. Vi hade en helt annan bild av hela den presentationen än vad hela resten av världen hade, tror jag. Men våran bild var mycket, mycket roligare. Ja, det var grymt. I en perfekt värld så hade vi kunnat gjort en hel podcast med bara James Mickens kommenterar olika presentationer. Det hade varit guld värt. Oj, oj, varför finns inte den podden? jag vill ha den nu. Kan bara strömma honom live hela tiden.
Han jobbar ju på något universitet numera. Ja, på något sätt. Han passar nog kanske bättre där än på Microsoft. Ja, ja precis. Mm. Det var väl det vi hade för idag, va? Ja. Ja. Tack så mycket. Ja, tack själv. Och grattis igen till John Sterling, säger vi den här gången. Ja, precis. Och förhoppningsvis blir det fler spelsylter framöver. Exakt. Och förhoppningsvis kanske det är med ett avsnitt om den, om jag bara skärper till mig. Kanske ska säga grattis till alla som fick ett spel färdigt. Det är en bedrift i sig. Ja, verkligen. Absolut. Verkligen. Alla som har med, stort grattis. Hatten av. Ja, grymt jobbat. Ja, men då säger vi så. Så hörs vi om en vecka. Jajamän, ha det bra. Ha det. Tackar, hej. Hej. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.